23, matte 2a, matte 2b, matte 2b, cvux, 24, 33. Enligt dagens ekohistorier har antalet tillstånd för kameraövervakning i de största länen i Sverige trefaldigats på 10 år från 2002 till 2012. Vilket årlig procentuell ökning motsvarar detta? Jag har skrivit här två viktiga saker som ni måste kunna. Y är lika med, eller nytt värde är lika med det gamla värde. Multiplicerar med förändringsfaktor upphöjt till tid. Och så har jag benämnt att K ska vara antalet kameror från början av så gammalt värde. Därför vi har inte haft där. Vi skulle börja veta hur mycket eller hur många procent den har ökat varje år. Okej, ska vi titta. K från början multiplicerar med förändringsfaktor, det vet inte vi, upphöjt till 10. Det är tiden. Är lika med. Det ska vara trefaldigas. Och det är 3K. Vi har multiplikation där. Så har vi division också. Så kommer vi K där. Den försvinner alla K. Så har vi 10 upphöjt till X upphöjt till 10. Är lika med 3. Sen tar vi en tiondel. En tiondel. Så tar de varandra där. Så har vi x. Jag ska bara höja lite så att ni ser vad jag skriver. X är lika med. Vi får se. 3 upphöjt till. Parentes. N dividerat med 10. Parentes igen. Så får vi 1,116. Eller 1,116. 12, 1,12 ungefär, ser vi. Men det här är förändringsfaktor. Så för att veta årlig procentuell ökning så har vi 1,12. Ser ni att minus 1,00 så får vi 0,12 och det är 12%. Så per år. Den har ökat 12% per år. Är det ganska mycket faktiskt. Och kanske den har ökat ännu mer nu för tiden.